Hur var din uppväxt och hur såg Frankrike ut då? Bonjour. Hey. Ben, tout d'abord, moi, effectivement, je suis né en 72 à la Guadeloupe. La Guadeloupe est une toute petite île dans les Caraïbes. Och Guadeloupe är lite, lite nu i Västindien. Ce que je me rappelle, c'est qu'il y avait beaucoup de liberté. Det fanns mycket frihet där. Et un beau jour, ma maman nous a réunis autour d'une table. Och en dag så samlade min mamma oss familjen runt middagsbordet. Pour nous dire qu'elle allait partir. Hon berättade då för oss att hon skulle resa iväg. Qu'elle allait partir travailler en France. Hon skulle resa för att jobba i Frankrike. Parce qu'en fait, ma maman, le matin en Guadeloupe, coupait la canne à sucre. För min mamma, på Guadeloupe, så jobbade hon på sockerfälten. Et l'après-midi faisait les ménages chez des personnes. Och på eftermiddagen så städade hon. Et donc, elle se disait que ce serait bien qu'elle parte travailler, mettre de l'argent de côté et venir nous chercher. Parce que nous sommes restés pendant un an en Guadeloupe, les cinq enfants. Så hon tänkte att hon helt enkelt skulle åka iväg till Frankrike i ett år, jobba, tjäna upp mycket pengar och komma tillbaka och hämta oss. Hon var borta ett år. Et donc, je suis arrivé en 1981 en France. Och jag kom 1981 till Frankrike. Avant d'avoir passé un an tout seul en Guadeloupe avec mes frères et sœurs. Och innan dess var jag och mina syskon ensamma på Guadeloupe. Mais je dois avouer, ça n'a pas été traumatisant. Men det var inte traumatiserande på något sätt. Parce que pendant cette année, il y avait beaucoup de joie et à l'époque, il y avait beaucoup de solidarité dans le village, donc je n'ai pas vraiment senti le manque de ma maman. Men det gick väldigt bra, för det fanns en stor solidaritet i den byn där jag bodde. Vi blev väl omhändertagna, så det gick väldigt bra för oss barn att klara oss utan mamma ett år. Och när du då kom till Frankrike, vilket Frankrike, hur såg det ut när du växte upp? Ben en fait, quand je suis arrivé dans la région parisienne, j'ai découvert que j'étais noir. Ja, det var lite intressant, för när jag kom till Frankrike, eller Parisregionen, då upptäckte jag att jag var svart. Je dirais qu'aux Antilles, j'avais des miroirs à la maison, il n'y a pas de problème. Det var inte så att jag inte hade speglar hemma på Guadeloupe. Mais comme la grande majorité des gens en Guadeloupe, nous avons la même couleur de peau. Men eftersom majoriteten av invånarna i Guadeloupe har samma hudfärg som jag. Personne ne m'avait renvoyé à ma couleur. Så var det aldrig någon som hade uppmärksammat mig på min färg. Parce qu'il ne faut jamais oublier que on devient noir dans le regard de l'autre. För man ska inte glömma att man blir svart i betraktarens ögon. Et donc je suis devenu noir à cause d'un dessin animé. Och jag blev svart på grund av en tecknad serie. Il y avait deux vaches. Det fanns två kor. Une vache noire, très très stupide. En jättekorkad svart ko. On ne sait pas pourquoi on a choisi la noire stupide noire. Jag vet inte varför de hade valt just att svart skulle vara korkad. Une vache blanche très très intelligente. Och så en jättesmart vit ko. Et certains de mes camarades à l'école m'appelaient du nom de cette vache noire, la noiraude. Och en del av mina klasskamrater började kalla mig för la noiraude, svartingen som den hette, den här svarta kon. De började kalla mig för det. Et moi j'étais très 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 triste. Och jag blev väldigt ledsen. Et donc un jour je rentre à la maison. Je demande à ma mère pourquoi ma couleur de peau est vue négativement. Så kom jag hem från skolan och så frågade jag mamma, varför är min hudfärg någonting negativt? Et je dois avouer que ma mère m'a donné une très mauvaise réponse. Och jag måste faktiskt erkänna att min mamma gav mig ett jättedåligt svar. Elle m'a dit, tu sais, c'est comme ça, chérie, les gens sont racistes. Och så, vet du lilla vännen, det är bara så. Folk är rasister. Et ça ne va pas changer. Och det kommer aldrig att ändras. Et donc, en fait, sa réponse me donner le droit de rester dans une victimisation. Och det svaret hon gav mig, det gjorde att jag hade ju kunnat fortsätta betrakta mig som ett offer. Et de penser que tout le monde était raciste. Och bara tänka att ja, alla är rasister. Et donc très tôt je me suis questionné sur le pourquoi du regard négatif sur ma couleur de peau. Och väldigt tidigt så började jag ifrågasätta det här och försöka förstå varför svart var förknippat med någonting negativt. Et donc c'est très intéressant, j'ai fini par comprendre que le racisme c'était avant tout une construction économique. Och det jag kom fram till var att rasism, det är framförallt
en ekonomisk konstruktion. Une construction politique. Och även en politisk konstruktion. Pour pouvoir mieux exploiter les personnes de couleur noire à une époque de l'histoire. För att det skulle vara lättare att exploatera svarta människor. Et donc j'ai fini par croire que toutes, par finir par comprendre que toutes les hiérarchies qui existent dans nos sociétés, ce sont avant tout des constructions historiques. Så jag förstod att alla de olika typer av hierarkier som finns i samhället, det är konstruktioner, ekonomiska, politiska konstruktioner. Comme l'est là, par exemple la plus vieille hiérarchie qui existe dans nos sociétés. Comme Jag hör dåligt för att jag står liksom på sidan. Comme l'est la plus vieille hiérarchie qui existe dans nos sociétés. Till exempel har vi då den allra äldsta hierarkin i vårt samhälle. La hiérarchie entre les hommes et les femmes. Hierarkin mellan man och kvinna. Depuis des siècles, on explique que les hommes sont supérieurs aux femmes. Sedan århundraden tillbaka så har vi liksom sagt att männen är överlägsna kvinnorna. Et de génération en génération, ça se reproduit. Och det här har fortplantats från generation till generation. Donc voilà. Donc voilà pourquoi j'essaye de travailler sur ces sujets-là. Och det är därför som jag vill jobba med de här frågorna. Du har inte bara jobbat med det här utan tidigare, alltså vi ska egentligen inte prata om fotboll, men jag är ändå lite intresserad av hur var det egentligen att vinna VM på hemmaplan 98? Och ja, vi börjar där. Bah, tout d'abord, lorsque j'étais enfant, je ne savais pas que c'était un métier. Parce que moi, j'ai vécu aux Antilles. Så när jag var liten, när jag uppvuxen på Guadeloupe, då visste inte jag att fotbollsspelare kunde vara ett yrke. Quand je suis arrivé dans la région parisienne, on a découvert que je savais très bien jouer au foot. När jag kom till Paris, då upptäcktes att jag faktiskt var ganska duktig på fotboll. Et que je pouvais intégrer un centre de formation. Och att jag kunde få börja på en fotbollsskola. Mais ma mère ne voulait pas. Mais min mamma ville absolut inte. Et j'ai eu la chance d'avoir deux grands frères. Och som tur är så har jag två stora bröder. Qui ont persuadé ma mère de me laisser partir de la maison. Och hon, de övertalade min mamma att få åka iväg på den här, det var som internatskola för fotbollsspelare. Donc tout au long de ma carrière, j'ai vraiment su apprécier la chance que j'avais de jouer au foot. Och under hela min karriär så har jag verkligen uppskattat det faktum att jag fick chansen att spela fotboll. Et le fait d'avoir gagné la Coupe du Monde, c'est extraordinaire parce que lorsque vous êtes enfant, vous rêvez de gagner la Coupe du Monde. Och att ha vunnit VM, alltså, det var ju någonting alldeles otroligt. För att, alltså, det är så alla barn drömmer om att vinna VM. Et donc, ça m'incite à dire aux plus jeunes, il faut croire en vos rêves et essayer de les atteindre. Därför säger jag alltid till alla unga att man ska tro på sina drömmar för att man kan lyckas. Och det här laget som du spelar i och vann fotbolls-VM 98 var ju, är ju väldigt känt även här i Sverige. Vad var det som gjorde att ni var så framgångsrika och vad var det som svetsade er samman? Bah, tout d'abord, pour gagner la Coupe du Monde, déjà, il faut avoir des joueurs de grande valeur. Om man ska kunna vinna VM så måste man ha väldigt bra spelare. Après, pour avoir un groupe compétitif. Om man sen ska ha en konkurrenskraftig grupp, lag. Et je pense que ça c'est valable, que ce, peu importe le groupe, que ce soit en foot ou en dehors du foot. Och det spelar ingen roll vilken typ av grupp eller lag det handlar om, det behöver inte vara fotboll. C'est avoir la capacité de se mettre à la disposition des autres. Det är att man gör sig själv tillgänglig för andra. Parce que très souvent, les gens voudraient que les autres soient à leur disposition. För ofta är det så att man vill att någon annan ska vara disponibel för en själv. Et très peu des gens sont capables, eux, de se dire « Je me mets à disposition du monde. » Och det är ganska få som känner att man tänker att okej, jag ska ställa mig till förfogande för gruppen. Jag ska hjälpa gruppen. Et je pense que si nous avons gagné cette Coupe du Monde, c'est avant tout pour ça. Jag tror faktiskt att det var just den inställningen som gjorde att vi vann VM. Il y avait cette humilité nécessaire de savoir qu'on ne peut pas gagner sans l'autre. Det är just det att vi insåg att vi kunde inte vinna utan varandra. Et qu'avec l'autre, on est beaucoup plus fort. Att man är mycket starkare tillsammans. Voilà. Jag förstår att det fanns en kritik i Frankrike under den tiden att laget inte var representativt för Frankrike. Kan du berätta om det?
Ben écoutez, oui, effectivement, certains disaient que il y avait parfois des personnes d'origine différente et de couleurs différentes. Ja, det fanns ju de som tyckte att det här laget bestod av folk med olika hudfärger och olika ursprung. Mais moi je pense qu'il ne faut pas trop faire attention à ces gens-là. Mais tu penses pas que bry sig om dem? Parce qu'effectivement, il faut simplement comprendre que la nationalité de quelqu'un ne dépend pas de ses origines ou de sa couleur de peau. Men man måste komma ihåg att en nationalitet det definieras inte av vilken hudfärg man har eller vilket ursprung man har. Parce qu'il y a toujours des personnes qui vont peut-être ne pas comprendre la complexité de l'histoire. Det kommer alltid finnas personer som inte förstår hur komplicerad historien är. Il y a toujours des personnes qui vont penser qu'il existe une culture pure. Det kommer alltid finnas de som tror att det finns en renodlad kultur. Et donc il faut éduquer ces personnes pour leur dire qu'ils sont dans l'erreur. Och därför måste man förklara för dem att de är helt fel ute. Parce que toute identité personnelle ou d'un pays est une identité qui change, qui bouge. För alla svåra, alla identiteter, de kan förändras, röra på sig. Et une identité qui ne changerait pas est une identité qui serait morte. Och om man har en identitet som aldrig förändras, det är en död identitet. Du har jobbat mycket just med det här att bekämpa rasism inom fotbollsvärlden. Har du upplevt rasism under din fotbollskarriär eller hur ser det ut? Écoutez, oui, effectivement, lorsque j'étais joueur de foot en Italie. Jo, alltså, när jag spelade fotboll i Italien. Il arrivait parfois lorsque je jouais dans certains stades. Ça hände ibland när jag spelade på vissa arenor. Mais moi, j'avais beaucoup de chance. Mais jag hade tur ändå. Parce que j'avais compris le mécanisme du racisme. För jag hade förstått vad som ligger bakom rasism. J'avais compris que ces personnes étaient enfermées dans leur tradition raciste. Att jag förstod att de här personerna, de var lite instängda i sin rasistiska tradition. Et l'important, c'est ce que je pense de moi-même. Och det viktigaste är ju hur jag själv uppfattar mig. Tout d'abord, je sais que je ne suis pas un singe. Jag vet ju till exempel att jag inte är en apa. Tout d'abord, je sais que c'est ces personnes qui ont besoin d'aide. Och jag vet också att är det någon som behöver hjälp så är det de här personerna som låter dem hoppa. Et je sais exactement ce qui se joue dans le racisme. Och jag vet precis vad rasism handlar om. Parce que souvent les personnes racistes veulent rabaisser l'autre. För ofta de som är rasister, de vill kränka och förminska de andra. Parce qu'en rabaissant l'autre, ils se pensent supérieurs. För att om de förminskar den andra, då tror de att de själva blir bättre. Et je pense qu'il n'y avait pas de doute qu'eux étaient inférieurs, en tout cas intellectuellement. Oui, pour moi, il n'y avait pas de snack om saken, att de var ju åtminstone intellektuellt betydligt lägre stående än vad jag var. Donc c'est pour cela qu'il faut dire très très tôt aux enfants qui pourraient subir le racisme. Därför är det viktigt att man säger till barn som skulle kunna utsättas för rasism. Les enfants, vous n'avez pas de problème. Ce sont les racistes qui ont un problème. Tala om för dem att det är inte ni som har ett problem, det är rasisterna som har problem. Et n'intégrez jamais un discours négatif sur vous-même. Och ta aldrig åt dig någonting negativt som sägs om er själva. Parce que si vous dites, vous intégrez un discours négatif sur vous-même, för att om ni ser på er själva negativt, vous ne pourrez pas développer la chose la plus importante chez un individu. Så kommer aldrig att kunna utveckla det som är allra viktigast för människa. Son auto-estime. Självkänsla. Parce que l'estime de soi, c'est ce qui fait avancer les gens. För att det är ju självkänslan som driver människan framåt. Et si vous avez une très bonne estime de vous-même, om man har väldigt bra självkänsla, c'est la meilleure façon d'éduquer les racistes. Då är det allra bästa sättet att utbilda rasister på. Och då kommer vi in på din bok här som du har skrivit. Den tar ju sin grund just i det här med att bygga upp självkänsla. Kan du berätta lite om din bok som avslutning här? Alors j'ai écrit ce livre parce que lorsque j'étais joueur de foot, je demandais souvent aux enfants qui voulaient que je signe des autographes, dites-moi,
la première fois que vous avez entendu parler de l'histoire des populations noires à l'école? Men jag skrev den här boken därför att när jag spelade fotboll så brukade jag då när barn kom till dem mina autograf så frågade jag dem när var första gången som vi hörde talas om den svarta befolkningen i skolan? Et la grande majorité des enfants me répondaient l'esclavage. Och de allra flesta barn svarade i samband med slaveriet. Et moi je me disais que si dans l'inconscient collectif l'histoire des populations noires commence par l'esclavage. Och jag tänkte att om folks uppfattning är att svarta människans historia startade med slaveriet. C'est tout à fait compréhensible que certaines personnes développent un complexe de supériorité sur les noirs. Det är inte så konstigt om de känner sig överlägsna gentemot de svarta. Parce qu'ils pensent que les personnes de couleur noire sont des ex-esclaves. De ser svarta människor som före detta slavar. Et donc, comme je me dis encore une fois que le racisme est avant tout une façon de penser, och som jag sagt så är ju rasism ett sätt att tänka. Et pour changer sa façon de penser, och för att ändra det här tankesättet, il faut enrichir ses connaissances. Så måste man se till att få mycket bättre kunskaper. Et donc, voilà pourquoi je présente des hommes et des femmes noirs qui ont fait des choses tout au long de l'histoire extraordinaires. Pour permettre aux gens de penser différemment en histoire. Så därför vill jag lyfta fram framstående svarta kvinnor och män som har gjort fantastiska saker för att visa att de också finns. Parce que nous sommes tous ici le fruit de ce que on nous a appris. För alla vi här, vi är på något sätt frukten av det vi har lärt oss. Et nous ne pouvons pas penser en dehors de ce qu'on connaît. Och det kan vara svårt att tänka utanför det vi känner till. Je prends un exemple tout simple. Jag tar ett enkelt exempel. Je vais dans les écoles et je demande aux enfants qui est Christophe Colomb. Jag brukar vara ute i skolorna så frågar jag barnen vem var Christophe Columbus? Et que ce soit en France ou dans des pays africains. Och vare sig jag befinner mig i Frankrike eller i afrikanska länder. Les enfants me disent il a découvert l'Amérique. Så svarar barnen men det var han som upptäckte Amerika. Je leur dis, ah bon, il a découvert l'Amérique. Va? Upptäckte han Amerika? Alors j'ai écouté les enfants, on réfléchit un petit peu. Och då säger jag till barnen, tänk efter lite grann nu. Imaginons que nous sommes dans la classe et que quelqu'un ouvre la porte. Tänk er att vi sitter här i klassrummet och så plötsligt så kommer någon in genom dörren. Et dit, j'ai découvert la classe. Så säger han, oh, jag har upptäckt klassen. Est-ce que ça vaut? Stämmer det? Les enfants me disent, mais non. Och då säger barnen nej. Je dis, mais pourquoi? Non, mais varför inte det då? Les enfants disent, mais on était déjà là. Ja, men vi var ju redan i klassrummet. Je dis, mais vous savez que quand Christophe Colomb arrive, il y a des Amérindiens. Men då sa han, men när Christophe Columbus kom, då fanns ju redan en urbefolkning, indianer där. Ils me disent, ah bon? Jaså, säger de. Mais l'histoire en fait nie l'humanité des Amérindiens. Och historien förnekar ju historien, indianernas historia. Et donc l'histoire emmène les enfants à faire des hiérarchies entre les gens. Och just den här typen av historiebeskrivning gör att barnen börjar göra rangordnade hierarkier. C'est vrai que c'est pour ça que je dis qu'il faut enrichir nos connaissances et complexifier ce qu'on apprend aux enfants. Så därför så måste se till att lära oss mycket mer, framförallt så måste vi visa barnen på komplicerade sammanhang. Donc voilà, ce livre-là est pour questionner la société. Och jag har helt enkelt skrivit boken för att vi ska ifrågasätta samhället. Och det tackar vi för. Den här boken, Mina svarta stjärnor, kan man köpa på Vaktel förlag. De har monter B0864 och jag kommer vara där och signera från klockan 16.30. Men det här samtalet som vi har just nu kommer att fortsätta inne på lilla scenen där vi tar lite frågor och pratar lite mer specifikt om hur vi har jobbat med ungdomar. Så att ni är jättevälkomna om 10 minuter vid lilla scenen. Och ni är välkomna till Vaktel förlag klockan 16.30 och få era böcker signerade. Det finns några böcker till sal utanför lilla scenen om ni vill ha tag i dem. Så vi tackar, ni har tyran, en varm applåd. Tack. Tack så hemskt mycket för det här otroligt intressanta samtalet. Som ni hörde så fortsätter det på lilla scenen där borta om ungefär 10 minuter.